Tjejer, det är morgon. Det är dags för oss att gå upp. Nej, idag vill vi sova. Som ni vill. Nu har jag skrivit ner det. Blondie, tror du det här medlandet kommer att skrämma dem? Ja, det kommer det definitivt att göra. Och vad om de inte kommer då? Om de inte kommer så är de fega kaniner. Okej, då så. Låt oss inte slösa bort på tid. De här räkorna sover. De har varit uppe och skrattat hela natten och nu sover de alltså. Kom igen, skynda er. Alltså det är så instängt här inne. Det luktar av fötter. Nu går vi. Vad var det där för någonting? Det måste ha varit någon inne i rummet. Definitivt killarna. Okej tjejer, sömnen är bortslösad. Nu går vi upp. Wow tjejer, det är jättefint väder ute idag. Tjejer, varför ligger era personliga dagböcker ovanpå sängen? Åh, titta här. Det verkar som att någon har lämnat ett kärleksbrev till oss. Jag sa ju att det var killarna som kom in i rummet. Vem är brevet från? Räkor, vi är över er. Vi har satt upp ett möte borta vid träningshallen. Om ni inte kommer betyder det att ni är rädda. Att kaninerna är fegisar. Grodorna. Inte ett kärleksbrev överhuvudtaget. Alltså vad vill de här paddorna ha av oss? De är så irriterande. Hoppa. De vill såklart att vi ska frigöra dem från deras sysslor. Diana? Va? Tjejer, låt oss gå dit och sätta dit dem. Diana, jag gillar hur du tänker. Men nu tjejer, borde vi gå och borsta våra tänder. För gårdagens carbonara med vitlök luktar inte särskilt bra idag alltså. Vi går! Laila, så har du köva i era dån eller är det här en protest eller? Laila är inte här, lärare Mike. Laila, jag fattar inte varför du håller på att löjla dig. Ja, du var min högra hand, men nu ser kaninerna det. Du sabbar ju chansen. Du var asdålig på det jobbet. Herr Mike, du är inte läskunnig när det gäller sysslor. I så fall så ringer jag dina päron. Du ska inte hålla på och snacka till mig så här, ser du? Lärare Mike, är du verkligen inte intresserad av vad som pågår i en tonårings hjärta? En förolämpad tonåring! Du har förrått mig! Laila, du har bara dig själv att skylla. Du gjorde inte ditt jobb. Sluta böla! Så här Mike, har du någon aning om hur hämndlysten Laila är? Du borde inte ha gjort så här mot mig. Alltså tjejer, jag är förbannad! Vilka tror de här grodorna att de är egentligen? De coolaste i hela sommarhuset. De är allihopa irriterade för att det är vi som bestämmer här nu. Tjejer! Vet ni varför de är så förbannade på oss? För att de vet att det är vi som är de coolaste här. Men de kan inte acceptera det. De kommer tvingas acceptera det idag. Det finns inget annat sätt. Så, bunnysarna är sena. De måste ha fått kalla fötter. Om det här skrämde dem så är de verkligen fega kaniner. Basketballspelarna är på väg hitåt. Inte ett ord. Så tjejer, är ni redo? De verkar redan vänta på oss. Ja, ni kommer att smula sönder dem fullkomligt. Gör vi det här. Här kommer de. Jag kommer att sänka dem. Blond i din arm då. Du är inte din bästa form just nu. Jag kan göra det med min tumme. Nu ska kaninerna bli fångade. Ice, gör en latte till mig med 20 sockerbitar i. Är du deprimerad, Laila? Oj, Laila. Inte det lite väl mycket? Kunden bara om det gör det bara. Hur kunde du gissa det till min depression? Står du skrivet i mitt ansikte, eller? 10 portioner fried wings. Jag är deprimerad också. Dima är borta. Kostja, är inte det lite mycket? 10 portioner? Ice, det klienten ber om. Det gör du. Ni ropade, grodor. Vi är här. Varför har ni bett om ett möte med oss? Kolla på er, era storörade kaniner. Jag föreslår att vi löser det här på ett fredfullt sätt. Ni bestämmer. Men inte över oss. Åh tjejer, hörde ni det där? Aha. Grodorna erbjuder fred alltså. Bunnies, nu förstår jag inte. Skrattar ni åt oss? Bäst ändra ton, kaniner. Eller så kanske vi går ut och pratar där borta istället. Det är förbjudet att lämna området för sommarhuset. Eller har du redan glömt det? Så, varför har ni kallat hit oss? Ha? Prata. Ser ni? Så de är de första att starta bråket. Vi kommer inte att bädda sängarna åt någon. Blondie, är du galen? Hur vågar du röra min bästa vän? Lyssna grabbar, det är fest imorgon i lanthuset. Har ni några snygga kläder? För jag har lite problem att hitta någon. Jaha, men de får du inte låna. Och mina kommer inte passa dig. Ja, det är fair enough. Jag får tänka på det då. Vad är det här? Groda håller på med våra tjejer. Hej, Groda, vad gör ni? Vad håller ni rådgärd egentligen då? Tror ni att man eller? Oj. Vad är det här för tjejbråk, ha? Nupa, är någon elak mot dig? Jag kan vara elak mot folk tillbaka själv.
Lyssna, paddor. Rör oss inte. Vet ni vad, bunnies? Ni är så modiga, va? Pojkvänner kommer mellan och ställer upp för er. Och vad är ni? Veklingar eller? Ja, men jag rör mig inte. Jag kommer ha sönder Nastias glasögon nu. Som om du skulle kunna. Lyssna noga nu, grodor. För ni behöver höra det här. Glöm vägen till vårt rum. Inga mer lappar. Vi kommer inte röra vid er. Och ni rör inte vid oss. Förstått? Det här är ju underhållande ju. Bråket mellan bunnies och grodor. De är alla hysteriska alltså. Laila, du får lösa det här nu. Det är ju ditt jobb. Nej, Kostia. För jag är inte den högra handen till herr Mike längre. Och jag kommer inte ge mig på det där. En latte till, tack. Ni behöver lära er att fatta att vi kommer inte bädda sängarna efter någon. Vad har du för problem, eller? De kan bara inte acceptera att det är vi som är ledande över sommarhuset just nu. Babes, du är inte skadad, va? De rörde dig inte, va? Nej, Smile, de försökte bara. Hörrni tjejer, jag tror vi behöver gå och fräscha upp oss lite grann. Dricka lite jordgubbslemonad. Tjejer, jag ska bara gå på toa. Nastia, stanna. Är du på väg till start, kanske? Gärna, varför kan du läsa mina tankar? Nastia, det kan lika gärna stå skrivet i ditt ansikte. Du kommer inte gå någonstans. Åh, de är på väg hitåt nu. Hela högen. Kostia, jag kan inte vara här längre. Ska vi gå på promenad? Okej. Vad vill ni ha att dricka? Jordgubbslemonad. Pizza, kan du läsa mina tankar? Ja, jordgubbslemonad till oss allihopa, tack. Okej, 6 jordgubbslemonad, pizza av till med is. Det har vi, Ice. Och en marmorsmoothie till mig. Nastia är deprimerad. Saknar du sagt, Nastia? Smile, du var verkligen precis en hjälte för oss idag. Grabbarna och jag lackade ur för vi såg att de bråkade med. Om ni inte hade dykt upp så vet jag faktiskt inte riktigt vad som hade hänt. Okej, Nastia, jag ska göra en marmorsmoothie. Pizza, har vi ingredienserna? En sekund. Dra härifrån. Gör inte det här. Hör du, plutten, dela med din äldre brorsa, va? Var ska du? På ett dejt med en tjej, ha? Är hon snygg eller ha? Det är hon. Låt mig gå nu, snälla. Snälla. Jag förstår, Zack. Så du lyssnar verkligen inte på någon nu? Varken din äldre syster eller din äldre bror? Selina, skrik inte, ha? Plutten är ju kär. Är en snygging, va? Ja, snygging. Så får jag gå eller inte? Selina, gå härifrån, va? Jag måste ha ett manssnack med plutten. Du kommer inte gå någonstans, Zack. Åt truten, snälla. Får jag gå då? Snälla. Lyssna på mig nu, plutten. Jag är din äldre bror. Du vet mycket väl att folk som oss inte kan dejta vanliga människor. Och då vet du att om kärleken är äkta så kan jag bli en normal människa igen, ha? Plutten, det där är bara sagor. Sipp, låt mig gå på dejten. Förresten så har de andra snygga vänner, Diana och Nopa. Ah, vackert namn, Diana. Och de andra? Nopa. Nej, plutten, det går inte. Det var synd. Jag skulle kunna introducera dig för dem. Men plutten, hon Diana då? Är hon snygg eller? Jo, men hon är snygg. Hon har långt hår och hon luktar gott. Och hårfärgen då? Nöt. Ah? Jag vet inte. Nötfärgad alltså. Okej, plutten. Du ska få gå på dejten. Men vi måste vänta till Selina somnar först. Sipp, tack. Du är den bästa brorsan. Du kommer få träffa tjejerna. De är riktigt... Så, Sipp. Har du lyckats övertyga Zack nu? Zack fattar alltid. Han kommer inte gå på några dejter. Han har helt tappat sugen alltså. Det blir inget. Det blir jag glad att höra, Zack. Då kommer jag gå och laga lunch hos alla nu. Det blir mumsigt. Men Sip, säg inget till Soja. Hon kommer att skvallra. Jag kommer inte säga något till Soja. Hallå, är det Lailas mor eller? Ja, Laila, hon är ett emotionellt rak. För hon vill vara i kontroll, men det kan hon ju inte vara hela tiden, fattar du det? Det hade ju varit sjukt orättvist. Där har vi herr Mike, tjejer. Så, killar, nu kommer vi gå till herr Mike och berätta allting. Tjejer, gör inte! Jo, det gör vi, för det här var äckligt gjort av er. Jag kommer inte tillåta någon att skratta åt mina underkläder. Och ni borde inte skratta åt min BH heller. Så det sa, förstått? Tjejer, vi skrattar inte, snälla. Ni missförstod bara, säg ingenting. Ja, det var bara ett spratt som Patrik hittade på. Ja, tjejer, det var min idé. Okej, okay. Patrik är skyldig. Då får Patrik ta konsekvenserna för det här. Låt oss gå till lärare Mike, tjejer. Jag är rädd att herr Mike inte kommer vara på vår sida. Vem bryr sig om deras underkläder eller BHs? Ja, det var bara ett spratt. Jaha, som far som son, mor som Laila. Tjejer, vad vill ni? Vet du vad, herr Mike? Snälla bestraffa killarna. De tog sig in i vår garderob. Och sen tog de ut Julies underkläder och skrattade åt. Hörrni tjejer, jag har problem med Laila nu. Så det är mera trosor, det får vi lösa här. Vad? Senare? Där ser ni tjejer, inte ens herr Mike vill hålla på och krångla med era trosor. Ja, så sluta göra en del av det. Skvallibittor! Vet ni vad tjejer? Om herr Mike inte tänker hjälpa oss, så löser vi det på egen hand. Då kommer vi att skratta åt deras underkläder. Så,
Tjejer, det kommer vara en fest imorgon. Och vi vet ju att grodorna kommer att gå dit. Vi måste vara redo för vad som helst. För de kommer definitivt försöka ta hem på oss. Ja, så vi kommer komma förberedda till den här festen. Så de inte har en chans att ställa till med några konstigheter för oss. Så tjejer, först av allt så behöver vi vara fullkomligt oemotståndliga imorgon. Och nummer två så måste jag filma en video snart. Så vi behöver lista ut ett sätt att komma ut ur det här sommarhuset. Diana, du har ett giltigt skäl. Det känns inte som att de skulle kunna hindra dig. Diana, oroa dig inte. Du kommer definitivt få filma din video. Det finns inga andra alternativ. Så, tjejer, kan jag fråga er om något? Nastia, vill du prata om Zack igen? Lyssna, vi är dina vänner. Vi vill bara inte att du ska dejta med en konstig kille som är en zombie. Det känns farligt. Varför lägger du inte din uppmärksamhet på Romeo? Han är basketspelare, han är singel. Se om du kan gilla honom kanske. Inte en chans. Oturligt nog så är Romeo inte alls min typ. Tjejer, snälla, en sista chans. Nastia! Okej, om det är sista gången så lyssnar vi på dig. Tjejer, kan vi inte gå till Zacks hus? Jag kommer säga till honom att det inte kommer bli någonting mellan oss. Men vi var tänkt att ha en dejt idag. Och jag kommer inte ens komma dit. Han kommer stå där och vänta på mig. Alltså, Nastia, du stressar mig. Okej, Knåpa. Om Nastia verkligen är redo att avsluta sitt förhållande med Zack, då går vi dit ihop. Vi kan ju inte låta henne gå dit på egen hand. Tack, tjejer. Ni är verkliga vänner. Okej, låt oss gå innan det blir mörkt. Nastia, låt oss komma överens. Inga tårar och inget snor. Jag lovar. Tjejer, även om jag inte gillar er, berätta för mig. Vad är det jag gör fel? Varför är det så många missförstånd mellan herr Mike och mig? Det är så konstigt när en råtta ber en om råd. Lyssna, Laila, vi bryr oss inte om din depression. Vi håller bara på att städa ur vår garderob. Personligen så ser jag en grej. Herr Mike är besviken på dig. Det kan jag se själv, grodor. Men vad ska jag göra? Hur kan jag få det att bli bra igen? Kan ni förrätta för mig eller inte? Så, du kan inte acceptera det faktumet att du inte får lov att bestämma längre. Men det måste du. Det har vi tvungna att göra. Även om vi inte råttor, utan cheerleadna grodor. Hej, mamma. Ja? Va? Herr Mike ringde dig. Mamma! Nej, jag är inte hysterisk. Varför skriker du på mig? Det där är inte sant. Mamma, jag har ju sagt att jag inte... Ja? Inte hysterisk. Vilken besvärlig personlighet. Ja, hysterisk som ingen annan. Så, Nastia, jag har kommit fram till. Imorgon så kommer jag be Romeo om att flirta med dig på festen. Kanske så kommer det fungera. Nej, Diana. Snälla, sätt inte Romeo på mig. Kanske Dima fotbollsspelaren? Nej, han är tråkig. Okej, vi är nästan framme vid zombiehuset. Och Nastia kommer göra slut med Zack för alltid. Eller hur, Nastia? Ja, Diana. Det viktigaste är att Salina inte kastar ut oss först. Aha. Okej, så Nastia, jag kommer knacka på dörren. Zack kommer öppna och du kommer säga förlåt Zack, men det kan inte bli någonting mer mellan oss. Okej, jag lovar. Och vad om Salina öppnar dörren? Då ber vi henne att ropa på Zack och han kan komma ut några minuter. Dom igen. Jag öppnar. Nej, plutten. Salina orar inte, jag löser det här. Sip, säg till dem att sluta komma här från och med nu. Salina, varför är du så sträng? Det hade varit bättre om vi kunde vara vänner. Wow! Oh my god. Knåpa, var det lugnt? Det här är Zacks bror. Han har berättat för mig om honom. Var har vi Zack någonstans? Zacks bror? Vem av er är Nastia då? Jag. Kan jag få prata lite med Zack? Och vem av er är Diana? Hon. Jag är Diana. Har Zack berättat någonting om mig eller? Aha, och om Knåpa och dig och Nastia. Snygga tjejer, men Zack kommer inte komma ut idag. Snälla, jag vill bara byta några ord med honom. Det är viktigt. Så, vad heter du egentligen? Jag är Sip, Zacks äldre bror. Okej, chilivippen då, hej då! Lyssna, Sip. Varför kommer du inte bort till huset imorgon och är med på en fest? Det kommer bli kul. Okej, tack för inbjudan. Jag ska tänka på det då. Diana, vad var det där? Diana. Tjejer, vad är det för fel? Jag bjöd bara in Sip på en fest. Kan jag inte det? Vänta nu, Diana. Vi kom ju hit för att jag skulle kunna göra slut med Zack. Lyssna, Nastia, jag bryr mig inte egentligen. Bestäm du själv. Kom nu, tjejer. Det kommer bli mycket mer komplicerat med Diana än med dig, Nastia. Nu går vi. Diana, vad var det där? Var inte dum nu. Du kan inte dejta med den där killen. Lyssna, tjejer. Jag kommer inte att dejta honom. Jag skulle bara vilja lära känna honom lite bättre. Diana, du vet mycket väl att han kan inte komma på festen. Sip,
Han kan. Och hör ni allihopa, gilla videon, prenumerera på kanalen, tryck på lilla klockan och vänta på vår nästa goda video. Så till vi ses nästa gång. Hej då allihopa. Hej Anna.